Det jag tänkte vi skulle göra nu efter passet är att titta på en exempeltenta. Där har vi den. Ja, nu kan vi titta på alla gamla tentor på nätet. Det här är den som gick, omtentan som gick i augusti. Och bläddrar man lite nu så kommer man med ja, diverse instruktioner. Jag skickar med listan på de operatorer som finns i alla fall de vanligaste som det eventuellt kan komma att behöva. Så ser vi till exempel att den logiska och-operatorn har högre prioritet än äldre operator. Så skriver jag A och B eller C så görs A och B först. Ifall man nu behöver göra det. Och sen några av de vanligaste funktionerna. Det här är allt som står av dem. Så att till exempel, ska man använda RAM och SRAM för att få fram slumptal så måste man veta vad de gör för någonting. Och veta hur man anropar dem på rätt sätt. Men har man glömt till exempel vad F-open, hur det stavas, så, ja, då finns det. Det som står där är alltså deklarationerna av funktionerna, inte hur man anropar dem. Okej, okay. String C-type logon. Och sen kommer uppgift 1 till att börja. Vilka värden har följande C-uttryck? Nu lovar jag inte att tentan kommer att se ut precis på det här viset, men det kan väl hända att det blir något liknande, det är inte alls omöjligt. Och vad behöver man kunna göra för att veta vad 1 plus 2 minus 1 plus 2 blir? Frågan är alltså, vilka värden har följande C-uttryck? Man måste veta prioriteringsordningen. Prioritetsordningen? Och det är ju så att plus och minus har samma prioritet. Så att man behöver veta, ja, i det här fallet associativiteten, så att man börjar i det här fallet plus och minus räkna från vänster. Så att när man börjar med 1 plus 2, sen resultatet av det minus 1, och så resultatet av det plus 2. Så 1 plus 2 blir 3, minus 1 blir 2, plus 2 blir 4, så det är resultatet. I nästa uppgift, ja, där är det ju 1 gånger 2, minus 1 gånger 2. Där har vi nytta av prioritetsordning. Vi kommer då gånger högre prioritet än minus, så därför så ska man räkna ut det på det här viset. 1 gånger 2 blir 2, 1 gånger 2 blir 2, och 2 minus 2 blir... Det är rätt att man skriver så där på tentan också. Ja, man ska bara skriva svaret. Och kommer man inte ihåg prioritetsordning så kan man ju bläddra upp hit och se att minus har lägre prioritet än gånger, så gånger görs först. Okay. Sen då? Ja, sen blir det mycket svårare plötsligt. 1 är mindre än 2. Eller x är mindre än y. Då kan man ju fråga sig, hur ska man kunna veta vad det där blir? För vi har ingen aning om vad x och y är då. Men vad svarar ni på det? Falskt. Det lät som lite olika bud här. Ja, det är ju så till att börja med, om man tittar på prioritetsordning, vilken sak ordning saker gör, så är det så den där har lägst prioritet. Och det här betyder ju eller. Den ska vara sann, eller den ska vara sann, eller båda. Och så fort vi vet att en av dem är sann, ja, då kommer ju alltihop att bli sant. Och 1 mindre än 2, sant eller falskt? Sant. Och då räcker det ju. Då spelar det ingen roll om den här blir sann eller falskt. Det kan ju bli vilket som helst beroende på vad som råkar finnas i x. Men eftersom vi vet att eller, då räcker det om en är sann. Eller så kan båda vara sann.
Så att resultatet kommer att bli sant. Och den sista då. Ett är mindre än två. Och x mindre. Ja. Även här så är det så att man grupperar det på det viset. Ett mindre än två, det blir... Sant, ja. X mindre än y. Det vet vi inte. Sant eller falskt. Och hela uttrycket, ja, det blir ju sant eller falskt. Beroende på vad x och y innehåller. Och då kan det vara bra att läsa vad som står här. Det kan hända att värdet inte går att avgöra från den information som givits. Ange i så fall detta. Och så är det i det här fallet. Så att rätt svar på hela uppgiften. 4, 0, sant och okänt. Vet inte. Ja, möjligen kan man säga att det blir antingen sant eller falskt. Nästa i alla fall. Kollar man sedan i svaren så... är det egentligen så att det blir 4-0? Och ni kommer ihåg att i C så har man inga speciella true or false, utan det blir 1 eller 0 som resultat. Så det här blir 1. Och ja, den sista går inte att avgöra. Mer än att det antingen blir 0 eller 1. Okay. Uppgift 2 då. Variablerna x, y och z är av typen int. Vilka värden av variablerna har de variablerna efter att följande kod har körts? Och då får vi en liten kodsnutt här. Som meningen är att man ska analysera på något vis och försöka komma fram till vad resultatet blir. Man kan ju försöka göra det i huvudet alltid, men jag brukar tycka att när man ska torrsimma program på det här viset och se vad som händer när de körs, så är det jättemycket lättare att skriva upp eller rita upp på det här viset. Tre variabler x, y och z. Först läggs 1 i x, 2 i y, 3 i z. Sen z är lika med x plus y. X plus y blir 3. Z, oh, nu är z fortfarande 3, det händer inget. If x är större än y, ja, är x större än y? Nej. Så då gör vi ju inte den här, men då kommer vi till L-grenarna. Är y mindre än z? Ja, det är det. Så att då går vi in här och då får man ju komma ihåg att om det står else sen, ja, då kommer vi inte köra det. Utan allt som kommer att hända i det här programmet, det är den här kroppen då på den if-grenen. Ja, om det inte står en dag eller efteråt, men här är det. Så vi går in där och den skriver ut x är lika med 17. Och då är det meningen att det ska vara lite trick det här att man ska försöka lura någon och tro att nu får x värdet 17, men det gör det inte, utan det där är ju bara en utskrift. Det händer ju inte någonting med variablen här. Så att den där raden spelar ingen roll. Är z mindre än 4? Ja. Så då körs x är lika med x plus y. Och vad blir resultatet av x plus y? 3. Och då lägger vi det x. Så att om vi nu har gjort rätt så innehåller x 3, y 2 och z 3. Vi måste kolla att det stämmer. Ja. Nu var det ingen loop här. Det är det ibland på sådana här uppgifter. Och då får man ju stega igenom loopen så många varv som man kör. Så då har man ju verkligen nytta av att ha variabelvärden är uppskrivna på det där, så att man kan kolla loopvillkoret i varje.
Okej, nästa fråga. Nu var det en massa text här. Uppgift 3. Skriv ett komplett C-program med brädbord, inklud och allt. Så först låter användaren skriva in tre heltal. Ett antal, en nedre gräns och en övre gräns. Det fastnade slammet. Då kan det ju vara bra att försöka göra lite anteckningar. Jag har ett antal, jag har en nedre gräns och jag har en övre gräns. Sen ska programmet läsa in ytterligare så många heltal från användaren som anges av heltalet. Så säger jag 7 här, så ska jag läsa in 7 tal. Och när alla de heltalen är inmatade så ska programmet skriva ut okej om alla heltalen låg inom det angivna intervallet. Så om jag säger 7 tal, nedre 2, övre är 6 och jag matar in till exempel talen 3, 3, 5, 4, 3, 3, 4. Det är ju 7 tal. Ja. Uppenbarligen så ligger de innanför gränsen. Då ska programmet säga okej. Okay. Den hade jag matat in 17 någonstans så hade den sagt inte okej. Okay, det låg utanför ett tal. Och ett tal räknas som inom intervallet om det är större än eller lika med den nedre gränsen. Och mindre än eller lika med den övre gränsen. Så att även om vi har en 2 och en 6 så räknas det sig okej. Okay. Sen står det lite information här att ja, normalt så är felhantering viktigt om man till exempel skriver Kalle när man frågar efter antalet tal. Nu behöver man inte bry sig om med den här uppgiften. Och även sådana här Windows Visual Studio-detaljer som konstiga teckenkoder för OÖ behöver man inte heller bry sig om. Så vi ska skriva på enklast möjliga sätt nu ett program som gör det. Och uppgiften har väl egentligen, får man säga, två delar. Det ena är förstås att skriva programmet och att kunna läsa en kort beskrivning av vad ett program gör och förstå det. För att om man ska jobba som programmerare och inte fattar en beskrivning av vad det är man ska göra för program, då får man ju svårt. Ja. Nu skriver jag på programmet på tavlan för jag har så lite plats där, utan jag bläddrar fram till en lösning här. Ni ser att jag skriver, ja, include stri-o. Jag gör antal, min och max. Ja, det var ungefär de här variablerna som jag ritar upp. Och sen får man tänka lite nu innan man gör det här. Ska jag lagra alla talen i en array? Och sen gå igenom och kolla att de ligger i gränserna. Ja, skulle jag kunna göra, men det är ju onödigt jobb egentligen. Allt vi behöver göra är att för varje tal, så precis när vi läser in det så kollar vi, ligger det innanför gränserna? Ja, om det gör det så är det okej. Okay. Om det ligger utanför gränserna, då har vi hittat ett tal utanför. Och i så fall så kommer vi att behöva skriva ut inte okej. Okay. Så att vi gör så här, vi har våra variabler, antal, min och max. Och sen en variabel hittat utanför som används då för att lagra att vi har hittat ett tal utanför det tillåtna intervallet. Så att sen när programmet är klart, vi har matat in alla talen och kollat dem, då kan vi kolla på variabeln hittat utanför. Ja, om den är större än 0 och vi har hittat någonting utanför, då ska vi skriva ut inte okej. Okay. Men om den fortfarande är 0, ja, då har vi inte hittat något utanför, då ska vi skriva ut okej. Okay. Så då har vi till att börja med lite inläsning här. Antalet min och max. Man måste förstås komma ihåg hur scanf fungerar för att kunna göra det där. Och sen kommer en loop. Och då måste man kunna göra en loop. Man får inte något poängavdrag om man gör en while loop. Men det är väl egentligen så att en for loop är det idiomatiskt korrekta sättet att jobba. Och ni ser att här är den lite modernare C-dialekten av Visual Studio också. Det får man använda om man vill. Jag läser in talet och nu om talet var mindre än 9 eller större än max, då är det utanför intervallet. Då ska man kunna göra en instans som ser ut så. Ja, i så fall, då har vi hittat ett tal och säljer 1.
Och sen här, efter fågelgropen, ja, då har jag livsats. Om jag har hittat ett tal utanför, printf inte okej. I annat fall, printf okej. Okay. Det är väl det, är ganska, det, är väl det enklaste sättet att göra det. Man får inte några poängavdrag om man gör det eller ej. Men det här är ju mycket lättare. Nästa uppgift. Ja, nu ska vi skriva några olika funktioner. Till att börja med funktionen 3 lika. Som tar 3 flytal som argument. Och sen om alla är lika, då ska den returnera sant. Och om alla talen inte var lika så ska den returnera falskt. Och vi har även funktionen 3 olika. Som tar 3 flytal som argumenten också och returnerar ett sant värde om alla talen är olika. Och om 2 eller kanske alla 3 tal är lika, ja, då ska den returnera falskt. Och då får man inte här låta sig luras av att det skulle vara motsatsen till det där så att man anropar den och sen bara vänder på värdet. För att om 2 tal är lika och det tredje är olika, då kommer ju bägge de här att returnera falskt. Så att man måste kunna tänka lite logik på det sättet också. Och när vi har gjort det så ska vi längst ner här skriva en mainfunktion som läser in 3 tal, anropar 3 lika och 3 olika med de talen som argument och skriver ut resultatet. För ni kommer ihåg det här med att provköra sina program, sina funktioner. Lite som i uppgift 3 då, fast vi matar in för hand. Så vi kollar vad resultatet blir. Okej. Och om vi börjar med 3 lika, ja. Vi ska se om jag får plats med de här ute på håret. Int 3 lika. Det finns ju inte någon bool-typ att jobba med. Och normalt skulle jag skriva det här på samma rad nu, men jag har 3 stycken parametrar. Det står flyttal. Så att det skulle kunna vara float också. Det är ingenting som säger att man måste skriva double. Det är bara jag som tycker att double är ju den standard flyttalstypen som finns i sin sätt. Om man inte har en speciell anledning med andra float så använder man något av. Och vad är det jag ska returnera? Ja, nu kan man hålla på och göra en massa if-satser här. Om x är skild från y, returnar 0. Om y är skild från z, returnar 0. Om x skilt från Z, return 0, else, return 1. Eller så försöker man se på någonting i den här stilen. Return. X är lika med Y och Y är lika med Z. Det är egentligen allt man behöver göra här. Det är inget fel att dela upp steg för steg. Men vad det här säger är att ja, X ska vara lika med Y och Y ska vara lika med Z. Ja, då kommer ju även X vara lika med Z. Så att det här är det lättaste sättet att skriva funktion. Man skulle ju kunna få för sig att man skulle kunna skriva så här. X är lika med Y är lika med Z. Så. Kan man ju. Det hade ju varit möjligt att definiera ett språk där man kan skriva så. Men det språket är inte sin. Utan det som händer här är att ja, även likhetsjämförelse är vänsterassociativ. Så att det här tolkas som att först jämför vi x och y. Det blir sant eller falskt. 1 eller 0. Och sen jämför vi 1 eller 0 med z. Så att det här går igenom kompilatorn utan några varningar. Men det kanske inte alls gör, eller det gör inte alls det man hade tänkt sig. Ja, vi tittar på lösningen här. Ja, där har vi kommentarer också. 3 lika, precis det jag skrev upp på tavlan.
för att ta x är lika med y och y är lika med z. Och sen kommer den här kommentaren om x. Det funkar inte att skriva x är lika med y är lika med z. Det där är ett exempel på att man behöver veta vad man gör som programmerare. Inte bara prova sig fram och hoppas att det blir rätt. Eller tro att det är rätt när det funkar som man har tänkt sig. För matar jag in till exempel 1, 1, 1. Och sen kollar om det verkligen returnerar lika. Ja, då kommer den här konstruktionen också göra det. För 1 är lika med 1. Ja, det ger ju sant, det vill säga 1. Och sen jämför jag den samma 1 med den 1. Och så får jag sant. Och så tror jag att programmet funkar. Och sen matar jag in 2, 2, 2. Och då funkar det plötsligt inte. Så att... Men om man skulle skriva x är lika med y inom parentes är lika med x är lika med y inom parentes. Nu måste jag skriva upp det. Så att det vad sa du? X är lika med y inom parentes. Inom parentes. Är lika med. Och ja, det blir egentligen då y är lika med z inom parentes. Y är lika med z. Istället för och här alltså, ja. Så skriver man lika med. Ja, då har vi problemet att om vi säger att x är lika med 1, y är lika med 2 och z är lika med 3. Då är de olika, då ska det inte bli sant. Mm. Och så säger vi 1 är lika med 2, sant eller falskt? Ja. Falskt. 2 är lika med 3, sant eller falskt? Ja. Falskt. 0 är lika med 0, sant eller falskt? Ja. Sant. Så då säger du att det här är sant. Och om meningen var att man skulle kolla om alla tre talen var lika, då funkar inte det där. Tre olika sen, ja. Då blev det faktiskt lite krångligare. Då måste man ju kolla att alla verkligen är skilda från varandra. X ska vara skild från Y. Och X ska vara skild från Z. Och Y ska vara skild från Z. För att bara för att x är skild från y och y är skild från z eller och y är skild från z så betyder inte det att x är skild från z. Vad är det man säger? Likhetsoperator är transitiv men inte skild från operator. Ja, och så har vi main-funktioner här som ska användas för att testa det hela. X, y, z skriver tre flyttal, läs in dem. Och så skriver vi ut vad resultatet blir. Här måste jag stega det på sidan här, eller minska storleken till. Ja, det hade gått att göra det steg för steg så att man sparade resultatet av anropet i variabler. Nu gör jag allt samman i printf-satserna. 3 lika, procent 1, procent 1, procent 1, så att det skriver ut vad det var just matar in, är lika med procent i. Och det här är de tre talen jag matar in. Och sen anropar jag funktionen 3 olika så att jag får ett resultat i form av ett heltal. Och så skriver jag ut det. Så då ser man, då står det till exempel 3 lika, 7,0, 7,0, 7,0 är lika med 1. Och sen anropar jag 3 olika också och skriver ut resultatet. Och sen hade jag en kommentar där att det kan vara lockande att göra en lösning som den här nedanför. Med L-grenar, för att ja, om de är lika så kan de ju inte vara olika. Och det är ju sant. Om de är lika så behöver vi inte gå in och kolla om de är olika också. Kan man tro, men det var ju meningen att vi skulle testa de här funktionerna. Lika och olika. Vi kan inte förutsätta att de gör rätt. Och då blir det kanske inte så bra att använda sig av L-grenar. Okej? Okay. Ja, men det är inte någon glitch funktion för att den ska stanna upp. Nej, det är en Windows-grej som man behöver ha just när man gör konsolprogram i Visual Studio. Ja, där har vi det. Behöver man använda något från en tidigare uppgift eller en hel uppgift så kan man använda sig av det även om man inte har gjort det. Till exempel om man inte har gjort funktionerna lika på olika så kan man ändå anropa. Uppgift 5. Termosar.
Vi ska skriva ett program som hanterar termosen. Skapa därför posttypen termos. En termos har ett typnamn som är en textlängd, till exempel Sahara NBS A500. Den har också en volym som är ett flyttal, till exempel 0,5. Och dessutom har den ett innehåll som anges med en textlängd, till exempel kaffe. Och en innehållsvolym som anger hur mycket som faktiskt finns i termosen. Det är också ett flyttal, till exempel 0,3. Vår uppgift nu är att skapa den datatypen. Det står inte, om jag kan se någonting, om storlekarna på de här textsträngarna. Så att då får man dra till med något som man tycker är lämpligt, både för ett termosnamn och ett innehåll. Ja, det skapas posttypen termos. Strukt termos och typnamn. Char typ, och så drar vi till med någonting. Då är det så att om man skriver till exempel 10 där, då får man poängavdrag för att 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Redan i exemplet så var det 15 tecken i ett namn. Så att uppenbarligen så funkar det inte att ha 10. Däremot om man skriver till exempel 20 och sen gärna kommer ihåg det där med plus 1 också, så får man poäng för det. Vi har en volym. Double eller float får man välja. Jag väljer double. Vi har innehåll. Och om man nu skriver innehåll med å, så får man inte något poängavdrag för det. Det är en markering. För att det funkar ju i så studiebok. Det är det som är vanligt. Men enligt standarden får man inte. 20 plus 1 säger vi, och sen var det innehållsvolymen, så då skriver jag double innehållsvolym. Och sen ska det vara slut på strukten, och så ska man också komma ihåg att det ska vara ett semikolon där på slutet av strukten. Nu är det ju ganska mycket att skriva där för att bara en stackars början. Tanken är väl att det ska vara så pass lätt där, så det är värt mer. Sen får ni inte så mycket poäng och drag. Glömmer man det där och kanske det där och de där. Och sen man glömmer alla. Jag tror att jag skulle dra någon poäng för det. Däremot om man börjar göra sådana här saker, det skulle jag nog dra en annan poäng för. För då vet man inte hur man gör i scenen när man definierar en regel. Så tror man att det är jag vad man känner på det språket. Och ja. Men glömmer man lite semikolon här, så i alla fall på den här uppgiften så får man ta på. Okej. Jag definierade, vilket man ju egentligen ska göra, men det var inte ett krav i uppgiften. En brandbook define max namnlängd, och sen använder jag den. Nästa uppgift var att definiera en variabel av typen strukt termos och initiera den med data om en termos av typen som var en del saker 100 volym 0,5 innehåll 0,3. Ja, då kan man göra det på olika sätt, men det enkla sättet är ju att ge startvärden på det här viset. Och det man kanske ska komma ihåg, det ökar storleken lite. Det är att den ska ju ha ett namn också. Det står inte i uppgiften, men man förväntas veta att variabeln ska ha ett namn. Så man får skriva strukttermos, termosen är lika med. Och sen räkna upp de här i samma ordning som de definierade dem.
Det går ju att skriva strukturtermostermos med semikolon och sen göra tilldelningar efteråt. Men gör man det så får man komma ihåg att strängar måste tilldelas med strcby. Det funkar inte med vanliga likhetstecken. Får man poängavdrag från det där? Får man 0,4 eller 0,3? Ja. Jag ska se hur det stod i uppgifterna. Det stod 0,3 liter kaffe. Nej, det får man inte tänka. Men jag sätter dem i en liten markering. Varför? Det är 100 år som är varför. Hur tänkte jag det här? Nej, jag tror inte jag tänkte alls. Jag skrev bara fel. Ja, sen så ska jag förstås använda den här datatypen i funktioner och om jag bläddrar förbi visa termos, den lätta funktionen, och direkt går på läs termos. Den påminner ju väldigt mycket om läs medlem som vi hade i förrgår. Man ska alltså göra en funktion som läser in en termos. Från, i det här fallet, inte en fil utan från standardinmatning. Och för att användaren ska veta vad han eller hon ska skriva så måste man ha lite ledtexter också. Och tittar vi nu på lösningen där, läs termos, så då är det ett par saker man ska komma ihåg. Nu står det uppgiften att GetDesk var tillåtet, så det är helt okej att använda det. Vi ska komma ihåg det här, det var ju det här med att både typnamnet och innehållets namn kunde vara hela rader, bestå av flera ord. Och då kan vi inte använda scan.s på det här, utan då måste vi använda GTS eller FGTS. Och då är det där med att efter att jag har läst med scan.f så ligger ett radslutstecken kvar. Och när du matar in en sak på varje rad. Då ligger radslutstecknet kvar. Och försöker jag läsa med GetDesk nu, ja, då är det ju det radslutstecknet som kommer att tolkas som en mycket kort rad. Så då måste man läsa förbi det med GetShot på det här sättet. Så att där kommer man att få någon halvvägs av om man glömmer bort det. För att då funkar ju inte. Man kan behöva göra det på slutet också, för att om man anropar läs termos två gånger i rad, vilket jag tror att man gör så här någonstans i uppgiften, då blir det ju fel om man låter radslutstecknet ligga kvar här på slutet också. För då läser jag med scan.lf, radslutstecken ligger kvar, jag läser inte förbi det, jag kommer tillbaka till början och använder GetDesk. Så att ställa bort radslutstecken för att komma ihåg. Okay. Och i det här fallet hade det ju gått att returnera termosen som en strukt också. Det här fallet. Alltså att det hade stått strukt termos, inte pekare, läst termos, void. Det här hade också funkat. Okej. Okay. Och om jag bläddrar upp nu till visa termos. Det var en lite lättare funktion som ska visa innehållet i termos. Nu blir det 0,3 som det ska vara. Att den skriver ut det med lite lämpliga texter, ja. Då ska man alltså göra en funktion som tar emot en termos på något lämpligt sätt och skriver ut med några printfsatser. De olika fälten. Och tittar vi på lösningen till det då. Så är det fyra stycken printf då som man använder sig av. Och det som eventuellt kan vara lite svårt i den här lösningen är att jag tog emot en pekare till termos. Då kan man undra varför det är. Jag ska inte ändra på termos. Ja, det är egentligen bara för att visa termos och läs termos ska funka likadant. Bägge tar en pekare till termos. Och då får man ju komma ihåg att det heter inte tp.typnamn utan tp.pil.typnamn.
just det där en datatyp, termosar eller vad det nu kan vara för någonting, att man ska jobba med det, skriva ut och läsa in. Det behöver ni kunna här i kursen. Nu har vi sett det på föreläsningen egentligen bara precis på slutet. Det är ju egentligen bara en tillämpning av det vi har lärt oss tidigare. Vi har lärt oss funktioner, vi har lärt oss inläsning, vi har lärt oss poster, vi har lärt oss andra funktioner. Det här är ju tillämpning av det. Så att egentligen skulle ni kunna det här redan utan att ha sett några sådana här exempel alls. Är tanken som funkar som på riktigt. Okej. Okay. Sen hade vi uppgift 9. Ja, där ska man förklara varför man inte ska använda jätte, så det vet ni. Den kollar inte stora ordet. Att den inlästa raden verkligen får plats i slängvarialen. Utan är den för lång så skriver man över minnen. Och vad som helst kan hända. Sen har vi en liten funktion som heter rimlig termos, som gör en rimlighetskontroll. Och den ska bara kolla att innehållsvolymen som man angett inte är större än termosens volym. Om termosens data är rimliga ska den returnera ett sant värde, annars ska den returnera ett falskt värde. Okay. Så funktionen ska till att börja med returnera sant eller falskt. Det blir ju int i C. Den ska ta en termos som argument. Den kan ta en pekare eller en helpost som argument. Och sen ska den då bara kolla att innehållets volym inte är större än termosens volym. Alternativt kan man säga att den ska kolla att termosens volym är större än eller lika med innehållets volym. Och så ska den returnera. Sant eller falskt. Och nu glömmer jag det. Ja, där gjorde jag bara en lösning. Man hade ju kunnat haft en if-sats för att ta 0 eller ta 1. Nu gjorde jag bara så här. Inte rimlig termos, strukt termos, stjärna TP ska få en pekare till termos. Och så returnerar jag att innehållets volym är mindre än eller lika med den angivna volymen. Okej. Okay. Och sen då, för att visa att man faktiskt kan anropa de här funktionerna, att man har fattat vad det är för funktionsdefinitioner man har skrivit, så ska vi skriva en main-funktion också. Som har en stycken lokal variabel av typen strukt termos, läser in data och ska vi anropa läs termos. Och sen skriver ut med visa termos. Och dessutom så ska vi använda oss av funktionen rimlig termos för att skriva ut en varning ifall det visar sig att termosen är orimlig. Att innehållet är större än volym. Ja, då har vi med funktionen. Jag har en strukt termos som heter termos. Jag anropar lästermos och skickar en pekare till den då, för att den ska ha en pekare till termos. Och gör man nu så att man gör en termospekare och skickar den termospekare, då får man poäng av det. För att det man har gjort då är att man har gjort en pekare som inte pekar någonstans. Och sen tror man att man ska kunna läsa in en termos till den plats som den där pekaren då inte pekar. Det här däremot funkar. Man har en termos och sen använder optecken för att fixa till en pekare där. Sen använder vi visa termos och så anropar vi rimlig termos. Om det inte är sant att termosen är rimlig, så utropstecken betyder något. Om inte rimlig termos, ja, i så fall skriver vi ut en liten roll. Och sen är det här funktionen. Så att då får man då kunna anropa de här funktionerna som man precis har skrivit. Okay. Och vi tittar på funktionen volymsumma. Ja. Nu har vi en hel array på termosar. Och då ska vi ha en funktion som summerar ihop volymen av alla de termosar. Då kommer ni ihåg att för att det ska funka på ett bra sätt att anropa en funktion med en array, så för det mesta så blir det mest praktiskt att skicka med storleken. Alltså antalet termosar som verkligen finns i det här. För att funktionen, om man anropar en funktion och skickar med en array som argument,
då är det ju så att funktionen får bara en pekare till första argumentet i denna läge. Så att för att funktionen ska veta hur många termer som finns så får man bara skicka med allt. Och då ska det ju vara en funktion som returnerar ett flyttal, för volymen är flyttal, så summan är flyttal. Och sen får vi då ha en variabel i funktionen som heter summan som sätts till noll. Och så loopar vi igenom alla termosarna igen. Summerar för varje termos volymen till den här summavariabeln. Och sen returnerar vi sen. Vi har ju gjort det där några gånger. Inte just med termosar, men med andra. Och tittar jag på funktionen så, ja, då ser det ut så här. Och sen ser ni att i uppgiften efter så är det mer man ska anropa den här funktionen. Man ska hitta på lite exempeldata. Här har vi en array med lite termosar ser ut. Och så ska man anropa funktionen och skriva ut resultatet bara för att visa att man faktiskt fattar vad man just har gjort. Jag hinner nämna de sista uppgifterna här. Då har vi en fil med termosen. Vi ska läsa in termosen med läst termos och spara dem på en fil. Och sen så har vi en sökuppgift där man ska öppna filen och skriva ut alla termosar som har minst en viss volym. Men ni kan ju kolla på lösningen så ser vi hur det ska gå. Det jag vill att ni bör komma ihåg inför tentan nu, det är ju att öva på programmering. Även öva på det här med att skriva program på papper, för att det är många som vill ha datortenta istället. Men tanken är att vi ska kunna både skriva och läsa program och förstå. Jag tittar man till exempel på programkod på det här viset. Och vi visar upp lite programkod. Meningen med den här kursen är att man ska lära sig att läsa programkod, man ska förstå det här. Kunna diskutera utifrån programkoden. Och då har man ju ingen dator som man kan sitta och provköra på medan man håller på att diskutera. Eller om vi ska beskriva något problem eller en algoritm, att vi ritar upp lite koden på en whiteboard och diskuterar om den. Då har man inte heller någon dator där som man kan provköra, eller alla som är närvarande kan sitta och provköra. Det ingår i kursen att kunna jobba med programkoden torrt på det här viset, alltså på papper eller på tavlan. Och öva gärna lite på det, för att det kan ju vara till exempel att man har vant sig vid att varje gång man gör en forloop så har man en mall som man klistrar in i sitt program som man slipper skriva så mycket. Och då kanske man inte egentligen kommer ihåg hur en forloop ser ut. Vad ska stå först, var ska semikolonen sitta också. Och det behöver man kunna, inte bara för att man ska bli godkänd på tentan, utan för att sen när man sitter och diskuterar programkod i framtiden så funkar inte det om man inte vet hur forloopens kod ska se ut. Då kan man liksom inte förklara eller förstå vad det är man håller på. Men nu